Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. Byt undertexter innan du börjar titta på denna video. Tack! Verktygen du behöver för bytet. Skrivningen under video. Glöm inte att prenumerera. Missa inte vår nya intressanta video. Glöm inte att klicka prenumerera och ikonen med klocka. Vi kommer att lägga upp nya videos varje vecka. Tack för att du tittade. Om du gillade videon får du gärna skriva en kommentar. Följ våra sociala mediasidor. Vi finns på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkar finns i beskrivningen.